och varmt välkomna till Studio Redegatan, Polarobes egna tv-program där vi i 4 avsnitt kommer bjussa på massa matnyttig information. Dels om lite specifika produkter, men också om lite tips och tricks om båtlivet i stort. Jag heter Alice Robertsson och med mig i studion har jag Kristoffer Månsson, vår Key Account Manager och vår vd Benny Nilsson. Hej och välkomna! Hej! Tack! Tack för att du fick komma. Ja, hur är det med er? Ja, Månsson, hur är det med dig? Ja, det är kanonbra. Ja. Jag är glad att vara tillbaka på jobbet. Ja, gillar ni blåa skjortor? Absolut. Ja, uppenbarligen. Ja, ni matchar väldigt fint. Fast in är lite tvättar och sådär, men ni är nästan brand new. Jag fick inte heller ha företagsloggan på mig. Nej. Inte betrodd. Så kan det vara. Ja, och även blåa jeans och bruna skor. Ja, det är så det funkar. Har ni någon favoritprodukt? Ja, det har jag. Jag är ett stort fan av repsnören, så jag säger ProRace One, våran fallina. Kul. Och du, Benny? Alltså, jag är ju en stormare. Alla de här förtöjningstamparna som jag har hållit på i så många år med och grejer. Så att jag är en stormare, kan man väl säga. Förtöjningslina Storm. Intressant. Ja. För nästa avsnitt ska vi nämligen prata om just Storm. Ja. Men vi ska börja med något väldigt stort som jag tycker är väldigt kul och väldigt spännande. Nämligen lanseringen av en ny produkt. Och det är ju en ankarlina, men det är ingen riktigt vanlig ankarlina. Varför är det inte det? Jo. Det ska jag berätta. Ja. Det här är en helt blyfri ankarlina, som vi har valt att kalla Sandy. Och perfekt för ankarspel. Jag tänker att Benny drar detaljen om den. Jajamän. Lägger ner den här. Ja. Alltså, det här är ju en... Nu kan man säga det, och visst, den är vit. Man skulle gärna vilja gjort en neonfärg eller något så det verkligen syns. Men ankartampar, de har ju sett likadana ut typ, så här, i 100 år känns det som här. Det har aldrig kommit något nytt. Och sen har jag tidigare i mitt liv jobbat inom fisket med fiberprodukter där bly har ju blivit bannlyst, kan man väl säga. Och så går man och klura på hela miljöfrågan som vi har. Och vi har ju andra blylinor i vårt sortiment. Men vi sprang på i alla fall en produkt som istället för bly är en plast där man kapslar in järnpulver och sand. Och nu har vi fått ordet sandy, för det är sand i. Och den, vi har meckat mycket med det här. Vi har fått fram en produkt, tycker vi, som har i princip samma vikt som de befintliga ankarlinor med bly som går till automatspelen på de flesta fritidsbåtar. Så då gör vi en Sandy. Och så har vi hittat en producent som kan kapsla in den här järnpulvret och sanden. Och därmed så är den, du kan väl egentligen äta den utan att bli skadad. Men framförallt när du håller ner i vatten, att du inte tillför bly i våra vatten överhuvudtaget. Precis. Och här kommer det komma mer. Det finns ju de här tunga linor. Jag tror de flesta som har ibland lagt till på en brygga när man fiskar upp den här ankartampen, den är fäst vid bryggan. Man ska plocka upp en tamp som man går bak i och fäster i båten. Och den där vill man nog gärna att den är tung. Och för att när du ska backa ut sen, och det är lite bråttom, så ska den här linan sjunka till botten så snabbt som möjligt. Och då har det varit en diskussion om att vi kan inte tillföra bly i de här linorna, men vi vill ändå ha tyngden. Och här kommer Sandy göra mer nytta även på hamnanläggningar. Men primärt nu så är det ju de här vinscharna som är aktuellt då för alla nya båtmärken som kommer. Mm. Vi hoppas på att tillverkarna hakar på spåret och jobbar med sin miljöklassning. Och ta bort blyt helt enkelt. Mm. Ja. Vi kan ju passa på att visa hur den ser ut också, tänker jag. Ja, just det. Den här lilla snutten. Ja. Det ser egentligen ut som lerkluttar som är avkapade. Jajamän. Har du någon blyad lina att visa? Det är klart vi har. Ja. Bara för att visa ett exempel. Mm. Problemet, här har du en blyad ankarlina.
Och som man kan se här, det är blyinlägg hela vägen. Här har du plast som är väldigt tunn. Och på sina håll är denna också redan bruten innan den liksom har kommit ut på sjön. Vilket egentligen innebär att du har bly i vattnet redan när du använder den första gången. Okay. Det är ett väldigt tunt hölje. Man har ju haft miljötänk på blysidan. Mm. Det är ju att liksom man drar en plaststrumpa utanpå blyt. Ja. Men den strumpan är ofta så tunn. Och den strumpan faktiskt, den bryts lite här och var. Mm. Och vilket gör att kanske, som vi tittar på den här grejen, att så fort du rör i den, du börjar böja i den, så spricker höljet. Ja. Och därmed så har du tillgång till, eller bly har tillgång till vattnet och tvärs om. Sådär, va? Mm. Så att, och sen är det också att den dagen linan är dags för, när den är förbrukad, ja. Jag har ingen aning vad folk gör av sina tampar. Nej. Släcks de i vattnet bara rätt ner eller går den till en miljöstation? Jag har ingen aning faktiskt. Det är sådana här frågor som kommer upp nu. Mm. Och gör vi av med grejerna? Mm. Ska de tillbaka till leverantören? Mm. Eller butiken där man har handlat den? Så här, varsågod. Det är ungefär som att lämna in ett batteri. Ja. Varsågod, här får du tillbaka din grej. Ja. Du får ta hand om soporna. Det kommer ju bli nästa fråga här. Mm. Men risken är väl att en skadad sån här tamp, den hamnar väl i brännbart kanske? Säkert. Ingen aning. Mm. Och det är ju ingen höjdare. Det är ju som kvicksilver och bly och allt det här. Vi vill inte ha såna tungmetaller i vår miljö. Så Sandy då, den har ju fått, du hade den här lilla biten där va? Just det. Det har ju väl varit ett litet meck såklart att få samma tyngd. Mm. För bly tar en tyngd och det är jättebra. Mm. Nu har vi fått en kedja här som är ganska grov. Fördelen med det är att den har ett motstånd här. För på automatvinscharna idag så är det två skivor som sitter och pressar ihop linan. Så här, ungefär så. Och när det är mycket material, polyester som det är här, så har den lätt för att forma sig som bokstaven V. Och bottnar den i spelet så börjar den slira. Okay. Och slirar för mycket så nöter du ett stort jack på linan och sen får du kassera den. Den här Sandy, den är rätt så hård. Du kan inte pressa ihop den för mycket. Så den håller sig rund. Det är lite som att köra med dubbar på däck på is ungefär. Det kan inte påverka, utan den här biter. Nu har det pågått tester här i ett års tid. Jag menar, vi har lite tjockare hölje också. Mm. Det är mer att slita på. Så det är ju bara egentligen upp till kamp nu och lansera den. Fördelen är att det inte är speciellt dyrt material. Det här är ju egentligen allt miljö, det kostar pengar. Mm. Här är det faktiskt tvärtom. Så ska man spara lite pengar så ska man ju köpa en Sandy. Mm. Så var med på resan. Ja. Man kan ju faktiskt göra en ganska intressant liknelse om man kollar på skotfall. Amen. Vilket vi kommer komma längre fram till. Mm. Men om man tittar på kärnan, amen, ser det ut som en fallina. Ja. Där har du en flätad. Amen. Den håller sig rundare. Ja. Ja. Hur levereras Sandy? Ja, nu är det 50 meters längder i en spann kommer den. Mm. Den är ju ganska tung så det är ju för butikens skull så ska man lagra den i spänner. Och sen sitter det ju, det som är annorlunda här är ju alltså det är 50 meters längder. Men det är ju det att vi, i och med att vi styr ju själva, alltså sätter ihop systemen, då väljer vi att sätta i en svirvel istället. Idag är det ju en kås och en schackel. Mm. Här är en svirvel med en sån här insektsdel. Det finns inget utstickande. Så att man kommer märka det när ankaret går upp över sin bygel. Så är det ingen tapp, en schackel eller någonting som hakar i. Och så roterar den. Mm. Det sitter automatiskt med i det här. Och Sandy kommer ju att lanseras inom kort. Och mer info kommer på vår hemsida. Mm. Men jag tänkte lite på, om man inte har ett ankarspel,
Då har vi ju synsten. Just det. Berätta lite mer om synsten. Vi kan passa på att visa den också. Ja. En traditionell flätad ankelinne. Mm. Här har du 3 meter kätting som jag har klätt in i ett tubband i polyester för att slippa rassel och liknande. Ja, så det inte låter så mycket. Precis. I båten, tänker du. Ja, och sen färgerna. Lite mer så att det ska synas. Mm. Snyggt. Ja, här är det ju hela... Det här är att komma tillbaka till basic igen. Mm. Så här såg det ut från början. Man hade en bit kätting och så hade man tampen. Men så rasslade kättingen över relingskanten. Och så gjorde man egentligen... Vi är tillbaka den här blyarmodellen. Man gjorde... Istället för att ha vikten närmast ankaret, där det ska vara, så tyckte man att vi gör en handy variant på det här. Så använder man ju bly. Men så var det ju dyrt ändå, så hade man kanske 10 meter tamp med lite tyngd i. Men den tyngden är ju egentligen inte värt någonting. Och då har man 10 meter sånt. Men det gjorde för ankarets skull, så var det ju liksom egentligen totalt meningslöst. Det kostade pengar. Men, och det var ju lätt och smidigt för att det rasslade inte över relingskanten när man tog upp ankaret. Mm. Så visst, smidig produkt, men det var fortfarande bly idag. Och det är det fortfarande idag. Så att vi är tillbaka till kättingen, men vi klär in den. Mm. Och därmed så rasslar det inte över kanten, och det rasslar inte heller när det ligger i båten, när det skvalpar och åker omkring. Mm. Det är ingen kätting som får omkring, det är möjligtvis ankaret då, som kanske slamrar lite grann. Men... Ja, för jag har ju fråga om just ankare, när det gäller drag eller bruce-ankare, för de ser ju så olika ut. Ja. När ska jag använda vad, liksom? Ja, jag vet inte. Jag brukar säga att det här fällbara ankaret, det biter i allt som finns. Alltså det här finns så många olika skolor. Det finns ju tallriksankare som sitter jättebra i sandbottnar. Mm-hmm. Lätt att få loss. Den här fällbara ankaret, det är ju mer än... Vad kan man säga? Det är lätt att stuva undan. Så sätt. Men det här stukankaret eller forceankaret, det är ett väldigt bra ankare överhuvudtaget. Sen kommer du in där bland sten och grejer. Och här är... Alltså hamnar ett ankare snett någonstans så biter du inte i alla fall. Men forceankaret är i alla fall, tycker jag, det smidigaste. Det sitter bättre. Mm. Och sen har man en ganska... Forceankaret är ju en sån här liksom riktig skopa. Mm. Så får du fast det. Ett paraplyankare eller fällbara. Du får kanske ner 1 eller 2 taggar. Okay. Men det är också så att styrkemässigt, de här taggarna sitter på en liten sprint. Och skulle du belasta det alldeles för mycket så går sprintarna och piparna och forceankrat i helgjutet. Så att det har en annan styrka. Sen är det som så, den svagaste punkten är alltid schacken. Okay. Man kan tycka en schackel i metall, men schacken håller väl 1500-2 ton kanske. Men man kan använda alla linor till alla ankare? Ja, det enda som jag säger är till ankare, det är att tyngden ska vara där stocken på ankaret är, så att det flippar ner så snabbt som möjligt. Det är därför det finns en som synsten och sten. Mm. Det är ju egentligen att du verkligen får vikten så nära du kan. Mm. Sen är det alltid en prisfråga. Någon tycker kanske, kan ni ta lite tjockare kätting? Mm. Vi skulle hänga en 10 kilos blytyngd eller en ståltyngd alldeles närmast stocken. Men det går inte att hantera. Mm. Okay. Så att vi själva i alla fall är tillbaka i automatvinchen, Sandy. Mm. Hantering manuellt, tillbaka till basic, kätting närmast ankaret och resten är lina. Mm. Och gärna en lina som syns. Mm. Och därför är det en synsten. Ja. Fiffigt. Ja. Jag tänkte lite på, nu närmar vi oss slutet. Och i varje avsnitt kommer vi ha ett quiz i slutet. Och i sista avsnittet kommer vi räkna ihop alla poäng och skorar vi en vinnare. Så vi har, ja, det är ju Benny och Kristoffer här då som tävlar. Och jag säger en fråga och när ni har svaret så säger ni ert namn. Mm. Okej. Okay, ja. Är ni redo? Mm. Då har vi fråga 1. Styrbord, är det vänster eller höger? Måsson. Måsson? Höger.
Bra, rätt. Snabb, Månsson. Ja, det gäller att vara snabb. Ja, ja. Fråga två. Heter det triomaran eller trimaran? Trimaran. Du sa du inte ditt namn. Nej! Månsson, trimaran. Ja. Vissa. Du måste säga ditt namn. Ja. Mm. Nummer tre. Vad heter ubåten i Jules Vernes roman En världsomsegling under havet? Kan du den? Nej. Månsson. Mm. Nautilus. Bra! Det borde man ju kunna såklart. Ja, hade du. Mm. Fråga fyra. Den här är det 3-0? Oja. Oj. Ja, det är det. Ja. Ja. Den här tror du kan. Vem byggde Göta kanal? Men du. Månsson. Mm. Från Platen. Bra! Ja, det är bra. Ja. Lönehöjning i tv. Ja, just det. Ja. Kommer att hålla dig för ditt ord. Ja. Mm. Och sista frågan. Här har ni tre svarsalternativ. Vad följande är en Fender? SG, Les Paul eller Stratocaster? Stratocaster. Vad som är en Fender? Mm. Vad av följande är en Fender? SG, Les Paul eller Stratocaster? Månsson. Stratocaster. Bra. Gitarrer. Ja, det är det. Snyggt jobbat. Tack för det. Ja, tack så jättemycket panelen. Tack så och mycket. Jag vill tacka er för att ni har tittat och påminna om nästa avsnitt där vi kommer prata om förtöjning och förtöjningslinor. Tack för att du tittat. Ha det bra. Hej då.